Uppgift nummer 19. Marcel tänker sätta in 2000 kronor på ett sparkonto i slutet av varje år. Han tänker göra sin första insättning 2013. Slutet alltså. Och sista i slutet av 2020. Marcel räknar med en årlig ränta på 2%. Hur mycket pengar? Okej. Okay. Kommer ni ihåg att om det här är 2013 och här är det 2020 och här är det 2000. Den har inte hunnit tjäna pengar här. Om det är 2019, då har den här hunnit 2000 multiplicerat med 1,02 ju. Och det är 2018 så blir det 2000 multiplicerat med 1,02 och upphöjt till 2, därför är det 2 år. Sen fortsätter man det. Så från 2013 i slutet alltså, det blir 2000 multiplicerat med 1,02 upphöjt till 8. Nej, 7. Förlåt. 7. Så. Den här är egentligen 1,02 upphöjt till 0. Okej. Okay. Och då har vi, vad har vi, s av n ju. Det är geometrisk talföljd. Så har vi s av n är det första. A multiplicerar med k upphöjt till n. Subtraherar med 1. Dividerar med k subtraherar med 1. Så ska vi ha a då. A, första insättningen, det är 2000. K, då har vi 1,02. Och n, vi började från 0, vi slutade med 7, så har vi 8. Så har vi s av 8 är lika med 2000 multiplicerat med 1,02 upphöjt till 8, så 3 med 1 genom 1,02, så 3 med 1. Om jag skulle visa min räknare nu då, min skärm, så har vi 2000 multiplicerat med 1,02 upphöjt till 8, så 3 med 1. Och sen vi dividerar det med 1,02, så 3 med 1, eller bara 0,02 direkt. Så det ska vara cirka 17 166 då.